Malie til Manna Solaius. Vi malen Elias Rasmussen. Utlagare Hanus Jakobsen, Atle Gregersen som snill Likebare, Froe Benjaminsen, Filip Georgievich, Sølve Vatnhamar, Hans Paule Samuelsen, Erling Jakobsen, Soren Angel, Gunnar Vatnhamar og Adeshina Laval. Av bunchen bare Reinatrø, Hegen Hansen, Jakob Vatnhamar Olsen, Hans Jørgen Jorus, Hans Jakob Lervik og Gerst Hansen. Vidjantlige ur havnene, Hoppelige, Teitur Jesson i malen, utlegger Jokvan Rove Davidsen, Sebastian Pinkel, som ikke fikk banna likevel, Johan Tros Davidsen, Likebare, Trontor Jensen, Alexander Stanko, Øssur Dalbu, Barstal Vartum, Roker af Fløton Jespersen, Adrian Justinesen og Ari Mor Jonsson. Av bunchen Mathias Lamhauge, Levi Hansen, Hans Jakob Anfinsson, Herre Hjalt Mor, Simon Samuelsen, Hjalte Karason Djurus og Daniel Johansen. Nå kommer leikene inn av Vøtlund og helse på Aron Setas kan i gang. Og jeg kan nevne at en spennende unger med av hesten her Hapelinon, Hans Jakob Anfinsson, det visst nok ikke helt så nok hva det står han har vært vi og i vaksmann av fotball til. Jeg vet ikke om han har vært inne i omklandist, men de fleste har han sitter utenfor, men det en ble unger, evnaryker, alle kjente leikere som håper jo å skrive under kontrakt vi, og det ikke helt så langt siden. Så det blir spennende så kjenn, og Witchinger her har jo masser av spennende unge leikeren eisene, kanskje som har finnet litt sinne mer runter i beinene enn tar unge til hoppe. Adrian Justinsen, han en som vi spilte ikke inn av Lie i år til å ha beste linje til hoppe, eisene ble unge med over. Og Prona Lia ur Witchinger, husker jeg. Og det ikke langt fra hesten her Anfinsson, jeg halte bestemt at han hever røter her og gått i eisene. Og kunne jeg så eisene opplyse at Distron, han ikke bare hører oss til grunnkvart, men han sest eisene inne hjemme så inne. Det har vært strøyma, og det har vært byrja nå om man har luttla løte. Det klart faktisk å streama nå. Det kan ha gjort, kan være lite sinter trobel det börjar vi, men takk høyre, sier Middamauron, så åker klar til dist her i Sappergjøret. Malen kannaje av linjevøren og Øtland. Domare Lars Müller. Og så det Jan Hermansen og Andrew Christiansen som linjeveier, og fjorde dommere Eila Rasmussen. Og her rundt linje bor noe synner her i Birgit Sonton, som dommere ekleiere. Jo, klart hver har det. Men håper han fullmann her. Witchinger kan lägga sig en långare åtta och i FM-strönen med en hoppe kan hålla sig lite tättare för fram vi Soria linnon och lätta sig upp på ett femte plats. Tar så är omförande här Rasha center att han har center till vante. Början på kaffefincherna. Inte allt det som man vantar i och att för melda ut. Men nu är det så förra gångt. Armor Jonsson för HP till Stanko fram till Pinkel. Efter Armor Jonsson frider ut till vänster. Det är rätt rätträtter. Georgievich i mitten men HP fankar efter Tront Jensen fram till Armor Jonsson. Släpper fram vid Georgievich. Så backar där bara center Trontor ut till Roke mittfyra i mikringen. Sätter färra ut mot högre.
Atlar prickar fram efter hans paus samtidigt kommer mittlom. Han och Laval vet sig ut i vänstra borre. Sitter sig han förra och hinner med att själva vattnet som rännande. Laval nöjsta stäck och av och blir Hector. Frispark till Witchink. Och för vad det Adrian Justinsen som lät Biden i hank här. Får en någon ut i Laval att lägga stäck och av och skifta ner till själva. Och först ska ta det frisparket. Det som att det är Sölve ganska. Det är lite inför men att det är för John Hoppjara. George vill författa någon lite natt till Leanos Jakobsen. Att till Malmören Elias. Han gör sig. Gå att vi smäcka långa boll ut motor. George här i höger så men Armor Jonsson till hopp till mittland spelar 1-2 vid Tront för nattor. Trontor vi vill Stanko. Vänster väl fram vid Sornangel prickar fram till Pinka sitter igen förra. Gertnell här men själv vattnar kommer att vi för så igen fram till Angel. Han vill häkta över med spelkar vidare och så igen fick han frispark. Lars stod på vi. Och det frisparket tycker Atlas jag i till Erling. Och jag har finns 35 steg här till och 14 till 14 margin HP och en 5:e plats. Och så gärna en goals framsvällning här i högre så är men själva vattnet har varit färd akkurat för tulja inom. Det speltor åter om Richon och Armor Jonsson. Barsta vart om Vervetjon och tog ett 2-2 ut så att själva stod innanför det. Ta vi Elvenge blev sent och tog offside. Barstal över till Johan Trost. Japan Rowe. Roko Joseph klarar där. Rennar prickar fram att träffa en shortlot från Benjamin där. Så vill det lopp upp och han Richona Froa och kanske ankor Alpok vi över ute. Frispark är ju att förrunda till Wutchink som Hans Paul Samuelsson ska ta sig av. Han vill skifta ner bort till Georgievich. Tämmer han här runt Trusten och Chovel. Så ett Gunnar vattnar mig så tyst för skolan där för det som kan ta ju då Gunnar han lägger han lagt in i fältet till Sölva. Vänstra ut till Georgievich. Och kan han släppa en skott. Han lägger ner till Hans Paul som bränner in mot mål. Någon lite han här en go runt från Hans Paul Samuelsson. Ta första mål runt om utesten och ja. Det är inte tog att Lini har press och A så här. Vi mål hissa första 6 minuter men hade så den första och vanande inte den sista. Det var väntan helt inte. Lini Atlas är ett sekund som har hört Berge Gert Hansen och Simon Samuelsson säger Arndeston tar var jag vet jag ner uppe i Sotionen. Annars kunde jag fortälja dig om att det är föringarfällan i Danmark. Vejle och Fremad Amager är bägge i deste ulötne. Och bägge är av vinnarkals. Vejle också i 43 halt i desten om det och oj en går runt från HP en öjlig går runt kom också plötsligt blev spelt in till alltså Dalbus som knallar i till stod öjligt tätt på men Elias var minst lika klarar Elias Rasmussen och i Wutchakamal någon en fantom bjärging från någon öjliga kvickor reagerar här hoppnar sparkar till HP lite han så igen in i fältet Kurt där jag hade det var Gunnar Vattnamar att det känner valt tar sen motor och han vill trustra Pinkel för Gippan på loft hoppar vinner åt över fältet ränner på en ut till Pinkel att skallar han hötti Laval Gunnar Vattnamar för han Arna förut men så gärna sparkar han framåt och ut över till någon Hatta kom också plötsligt en öjla gå runt från HP jag hade det var Roger Fluton Jespersen som fick prickan flatt inför det så han mer ut som ett förkulla skott men så ända bara plötsligt bant för fötterna och Östra Dalpo som
smäcka till motor närmast att göra det, men Elias var vägen. Elias vägen. Armor Jonsson lite grann i fältet, men Elias är klar då och loft där. Men som jag var gång till att säga om Föringaline. Och det är stora nu. Vi ser att Anette kan nutja Chesenter. Annars så är Chelsea 8 mot Arsenal och i Charity Shield testen. Premier League börjar nästa vecka och ta Cleargroom öla nok och efter och fotbollsälskare. Det vill vara löja att vara täffrig utan nu så ända stacka i. Och gott att få igång det rätt. Att han först det akkurat som Starström på. Oj, nästan straff i halvtid, nästan ett dömra mål. Han dömer mål till mål till Butching och det är från Benjaminsen. Det var ett inlägg som kom en fyrre och det skulle bara expederas långt ut av bönen. Det har gjort Jakob Rowe Jakobsen inte en löj nog. Han tog fel av bollen. Och Temmiran vid hånden och ja. Öjla och helt åt honom. Han kom läs bollen skævt och han vände bänt hånden honom. Lars kunde gott haft dömt straff men valde att lägga vara till bollen la bänt för fötterna från Benjaminsen som 29 och Holkon fluktade han i Toma Male och han lägger möjlighet att ta Tight Jesson att få Fätter inom och så är Witchinger 8 och så här på Jerry. Och det har spelat nu i kvart, 20 minuter, akkurat 20 minuter. Och så ska vara spännande att se kvart och i HP. För reagerar vi. Rocker har flott Jesper Trend för en kott, Hellström knäje, lägger den. Och kan nu lägga lugg ut här för Susan framöver, Lavallo finns boll, den boll motor. Bara vart för kott, Lavallo den in the ball shooter. Oj! Han får nog så långt och kommer träffa han släcke men en god aktion av additionella val man ser hur skjuter han ner basta allt de var ohäppen och får kott. Men nu kommer hoppa här när jag får fast rennande in Roger lyckor och häver öjliga ilt. Här är akkurst. Och ska jag lägga knän och John. Jag vet inte om man ska skifta ut långt. Det ser inte spänt ut i alla fall. Men så ska vi finna sig Doncheline. Det är alltså nylig och sån. Listan då. Stämmer det markerar tar ju nu 18 för det 5 minuter för akkurat på köj över akkurat laxa 8 2-1 och det är hemmabandet från Framadamarker. Och så där Weile som nu förer Eisen 5 minuter för är för att här 4-1 mot Nyköping FC. Och Weile här är det William Davidsen som spelar vi. Och i Framadamarker är en fyrvänta Witchingalägare Finner Justinsen. Och vi fortäller att urslätt om man vill löta det här testen är lite nu. Men som sagt är det någon som har snackat om urslätt. Här är så 1-0 till Chelsea mot Arsenal och i Charity Shield. Och det är Victor Moses som har skorat här målet och det var i 46 minuter. Första minuter är Urnholage. Men här är det nog vad spela efter men här är 1,5 minuter spel till bara. Här i Sarpegere är det Hoppe som ränner bättre upp. Jan Trost Davidsen. Till Adrian Sinsen. Vi är ut till Roker kommer in att trattor. Allt där är inte men han ränner rennan. Är det inte mästare av löstarna fick Janne Stanko. Fram till Pinkel, ränner Pinkan ut till Armor Jonsson, men Pinkel träffar han i körtlott.
Så han får näga långt fram. Utav att något inkast till Wutching. Tätt på hotna flagge. Och det är Gunnar Vattnamar som ska täcka. Gott vi en malle tulja. För man öppnar sin dörr. Det är något massor av malmölagon och helst några mala är snä. Det gör det hela lite mer stort. Så har jag att akkurat rent i onkel Ørndes det her i F-dalten i det, og senda til han etter, det er vel. Och kan jag fortälja att det är NSOI som har skåra om motor Sorengon. Det är Paul Johannes Justinsen så ska jag ta mål. Annars är annars då han mållest att lära sig henne. Så det är bara mål kommer här i Göte och vi löser i Romavik. 6-3 för Norge Väster här 0-0 och på 6-3 UF Eisen 0-0 och på Streamer K i Eisen 0-0. Så är det en långsändning fram till Laval. Vänstra att till Georgievich och en stor trust här. Och en kast till HP. Så ska det skiftas ut. Daniel Johansen till HP kommer in och Roger Flöt och Jespersen kan inte fortsätta och vi skiftar ut. Och helt åt Roger och så hoppas till att han är en av de kreativa krafterna. Hoppas renner jag bit framåt. Barstal fram till Slanko, att till Barstal. Jan Trost Davisen hjälper till fram till Hantan och Jamanon, Daniel Johansen. Lite framåt till Össur, vi trustrar 4-12 speltan fra sig till Jakob Roa. Jakob späckar in i för men Pinkel touchar ju med fisk vet du någon. Stankas då på i framför men och tynger får en avantalej. Hopp i inkast. Till Adrian Istinsen prickar för men här tvådar ska skalla väck. Sånt Jensen vinner bollen natt för HP. Där här var Rena eller Stiltur säger. Jag kan ro en lagga bollen för det. Men which kan är Eviliva. Får en avantalej. Attor inkast HP. Sånt Jensen. För han Jon Frost. Daniel vänstra vi trustar här men vänstra hängsliga fram till front atträtt till Bartal. Rena locka vad ju kan ut ur startblocken. Jag kan roe och så hängsliga spelt fram med Adrian Sinsen vet så men vinner han åter prickar ner till Stanko för fri och han för fältet vad gör han driver sånt där så han en fläta boll fram till Pinka in till att så skjuter i mål och så har HP Jauna
Ett otroligt gott spelt av HP och gott trust som för till att Össur Dalbo jaunar för HP. Spelar han väl in i fältet och spelar rundan om och Reina lägger stöd trust ända här har en annan minuton eller så att sista har en annan minuton och så prickar han ända för åter till Össur Dalbo hästvärna fick han bättre tröj än den första möjligheten han fick. Och han var Isak Halter, snutt i Elias Rasmussen och sätter han i handlar av målhöten till stående 1-1 här i Sarpegeri. Tronter, över till Jan Trost. Fram till Daniel Johansen. Johan Rowe, han är bara innan han backar nu. Har gärna flyttat nog folk fram och det ser ut till att det är släckvitt. Ja. Vilket kan ju inte helt förtrolig vid det. Alla fram till så var Vattnamar en renneball till sin Scholz men tajt inte ut om all någon sparkar han bort av Vattnamar. Och har spelat i en ny minuter. Ja, det är det. Det är det absolut. Hoppas jag nu har flott li långt fram efter. Det är det som tror jag har låg på inte med Atle Gregersen och Sebastian Pinkel. Oj, att det inte blir skompar Pinkel fra sig och Pinkel skulle ha sett fot för Atle. Atle han kör på. Så psykologiskt spel mot Amarena till där upp. Kvist det. Men jag hoppas nu har flott spelet jag ser nog fram efter. Backarna är nästan konstant i alla stöve. Och det är inte helt förtrolig vi. Pinkel nu utanför fältet i till Stanko har faktiskt Armar Jonsson ute i vänstra bordet att till Trond Jensen som är öliga lovliga här i mittfältet. Sneier och vänster fram i Sölva. Prickar han sig framåt men här kommer Georgievich för och bollen för ut av att Linkas slå hopp. Det här som är svinka taktstått nu havnamänner. Och det här passar inte Witching någon särskilt gott akkurat nu. Här är månade kvickar passningsspel. Och flita backarna är öliga långt fram. Jag kan Roa och Armar Jonsson. Jag kan Roa Davidsen, inte Jakobsen som jag har sagt. Så har det. Och tar kombinerar väl vi vänkerna Adrian Stinsen ute i högre och Stanko som är Mario ute i vänster. Och Össur Dalbo ser öliga klar till alla bollar som kommer fram. Det görs mån där är helt höger. Så tämmer där ner och nu för att hoppa ut i höger så jag kommer Dalsen till backlinjen han och folk vill se för det. Lägger för det är akra och långt till att Armar Jonsson kan få fötter innan. Ja, det är gott att hoppa i Säpjongnon. Att de backarna isen nu så går det ett döme från Jakob Roa Davidsen. Preaching fram av Adrian Justinsen som följer sig så starkt väl här i Göte. Han är ju henne. Ur fällan och Pronalia. Flotte för någon annan till Hanar. Det var så igen till Hanar och här har han så spelat sig fastan och hesten här. Spännande hobbelinon som är av uppetter som en hoppe vi har med och fortalt mig förra veckan att han väntar i att man får så jamar till väldigt duktiga till hoppe och stiga ta van leja center och det var Simon Samuel och sen Eisner samtidigt och någon i Bengt och Aron. Det står bilen här. Tar spelar Frux till och heter Maira det klassiska hoppspelet än man hur ser för ju är
ta lite i Redilja. Vilken han har tar Louis Fairlier tar affär på kontra. Tar finns ju mål och på ett kontra så inlägg och så var jag hoppar och helt gör in i fältet om och får fullkomna skyrobot någon. Och efter det målet så fick Laval en rännebolt som man gott kunde ha sett inne i isen. Blev pura fröjer. Hoppar gärna form Kottl och skottet ju till Etnäsberg. Så här är också som här ända resten av testen det är inte det största målet nog att säga att det är möjliga det är i samfördrum. Och jag kan ränna nu a bit upp att rätter att lägga sen för mina nu lägger han bolt ut i höger så till Gunnar Vattnamar. Gunnar skjuter för han och två rännan för sig smäckar han för Johan Trost det för smäckar han på loft och han välter kvar här. Stanko leder han stäcka till Össur. Men här löpa Vuchkaner upp. Stanko helt jag får fätter i bollen så för han kort men Pinkal kör hon till Joppar och så dalpo vi hel någon men så blir det för smart. Angel Metlon att till Atla och så sätter han Erling vi fer. Erling fer från och motor Mikring nu att en lång kabalt ut och motor George här ut i höger sida. För resten fätter i någon helt vi har någon flash här Armo Jonsson mot sig tripplar med arm till Metlon han till Stanko Röjna spelar fram till Daniel Johansson vilken kan komma Metlon George ut i höger sida. För lagt ner för det men Trond Jensson för ju hade någon så där Angel för Vuchink i till Hannes Jakobsen vid Truster men Erling Jakobsen kommer hon för Joppar Angel Atle fram till Laval vänstra Trond Jensson kommer mot någon fintar ut mot höger så jag kunde vattna mer släpper han till inlägg Tajeran flatt men det ska alla väck och tar väl till där kvar Laval priggar ner till Atle driver framåt lagt fram vi nu ut mot höger så här är det Sölvest man kan för men här kommer Armin Jonsson för ju att någon ut till hotna spark till Vuchink. Och det är ute i högre så ju. Ute i högre så ju. Och hur ska ta det? Tar vi Hannes Jakobsen. Så får man så checka att han kan finna på. Han har gått skott vanligtvis. Lite grann högt och långt in för det. Onkel från Kott lägger hon vattna med allt igen. Lägger den. Nej, han reser upp. Hopp gärna korrifera. Armin Jonsson är i hinneborna nu. Lägger han efter till Jakob Roa. Barstal fram till Trond. Trond en rännebolt till Pinkel fram i mitten Gunnar och Atla. Jag vet inte om det är för långa lösen för nog. Nog så långt från någon. Så han för ut till Malspark. Kan ha spelat i 26 minuter av förra halvlek här i Göte och stod han 1-1. Det är Froe Benjaminsen som har skorat för Vuchink. Och det är Össert Alpo som har jauna för HB. Armor Jonsson till Barstal Vartom. Trontor Jensen. Över till Johan Trost. Davidsen. Daniel Johansen kom där gruppar mitt för det. Och Kinganer är nog det vi har Sölva och Laval rennande framme. Laval tar främst och Sölve akkurat som den offensiva mittbackspelaren han kan det alla baron Skrasika. Sölve över till Hans Paul ja smart är någon Reine så gärna att skjuta på ut i högra bord men för Fetter någon i area att helt åt och så gärna för han bringar ut i högra bord men det skulle vara för långt. Och helt ju i sin avring här först en go finta atrom där och så gärna lägga han eller att lägga han ut på bordet men här blir före för det. Och hopp gärna kunna så bit upp att rätter. Barstal ut till Armor Jonsson. Vi tycker att han röna att pressa fram vid trimmonon. Pinkel sätter sig igen för här ut i vänster så ger röna lätt han för det och han är färdig ut av Vättland till Hotnaspark där blev det isne. Hotnaspark till HP ut i vänster så ger Adrian Justinsen ska ta det
hotna parti. Og det er inn at skrua. Det var nok så flatt, og det var mitt vilje, og det er på fætter innan her. Pinkel smekkar til, men han traff ikke bolten. La ont og føtter noen. Hoppjern inn i felten, og bare flatt over det. Og får det fætter innan. Det gjør der. Det var Elias Rasmussen for fætter innan. Her mangler litt jo. Pinkel fikk sett han var foten, og han hadde løkna flete innlegget som onkersregna slapp lykke inn i føtterne av noen. Han smekkar til venstre føtterne mot malen, men og helt over han så traff han slett ikke bolten. Han enda vi litt mittelføtterne og noen tar han i smekka til. Kom til enda noe friere. Men løy at bolten kunne passere mittelen så noe av hans til en pura frian inne i felten. Det skulle ikke være mulig, men det vet jeg altså. Men helt over watching så jeg vil leve der at det her, og kunne köra vidare, men hade sådana chanser skulle där skjöva. Jag hoppas någon som viskar mer upplagt än där har varit i början med kappingen. Tar Atlas Rockert. Spelte 0-0 mot nej, roll 0-0 kan jag säga. Tar vunnit av K och av Olasöke och här var ordla spelsk i gångt. Nu är det alltså under trust här. Då kan man vinna lagt upp i här. Det högre sjö Gunnar över till Sölva. För renning från Gunnar Vitser vill då färra ut från att ut och bort till George ut högre sjö. För mot backlinjen. Hoppar gärna fram kort. George vill ha en för en fält till Laval som kan till flatt. Får där skörda väck. Angel in i fältet åter och så är det Gipp ut i fälten åter. Åter vinner Vitcherland. Sölva smackar till men han får 5-6 meter vi vinner och malspark till HP. Tar röna på det kör fast där här långt framme och omkring brottsparks utche HP. Och lägga ett gott trust då. Och nu har vi att akkurat hänt igen det sted. Den har kvart hänt ju väl. Och har ju att det blivit 2-0 till NSOI mot Svoringon. Vi låter George vet ut till Gunnar Vattnamark Gunnar flatt över till Laval och över fältet vad gör han? Breakar men här är tight just så klar. Smäcka till vi toppne men tight över klar. Atle fram till fråga Benjaminsen. Salvage motor, här George vi fram för sig. Det vi är det borde Armin Johnson för det. Så vi helt att ta bollen. Fram till George har fått fram för sig. Angel för mot backlinjen ut i högre. Lite grann för sig sen ut fram men sånt igen sen för sig och sparka lagt väck. Så det är annars 0-0 mellan 60 UF och Skala och Witching Eisen 0-0. Och det är Jan Benjaminsen som skorar ett sätta mål känner så i. Det visste skit Paul Janus utins. Ja. Her er det Atter Hoppe som har flott seg nekka vel langt fram etter. Stanko, Hengneslia, spiller ikke innom triplar øyelig tett vid backlinjerna og innlegg til honom. Derfor er en vutching og ut av Vøtlenån til Hotnasberg til Hoppe og til ut i høyre søye. Det er Pinkel som skal ta til. Og ja, her er nok folk færre fram vi, men det er ikke ordentlig 100% satsen. Nei, det var ikke hotna, det var innkast, det var langt innkast. Helt vi hotna flatje.
Elias är högster in i fälten och loftar. Ta utlavar hotna spark men det vet jag switch. Och vi ska gå bit upp på trattor. Atle, vi står här med för lagt han över till Erling. Hennes hjälper någon. Atle Erling. Atle. Stanka över den lägger att förstå han. Så där. Össur i hinneborgen. Erling lyfter fram Atlanta Laval. Bart aller högstrer. Jan Trost snittrar han vidare. In till tight. Till Jokman Roa. Wow. Så är det. Hoppas jag att renna att sätta Jokman Roa Davids en gång till helt framme. Hennes Jakobsson fyllde räddningen från honom. Skärmar bollen ut till inkast till Witching. Här har vi spelat i 4-3 minuter. Cirka 2 minuter. Ganska också vill lagt att rätt. Till halvlegs. Så så att ta en 5 minuter var färre än ja, kvart 2 minuter. Ta måste så att skifta ut. Det var Daniel Johansen som kom in för Roker av Flöte Jespersen. Han fick en snutt. Jag vet inte vad det kommer av. Jag vet inte om det var några samarbetstor, men han fick en öjliga snutt och jag hade han helt sikkert knäge. Runt jag spelade liksom det var jag, men det här är gaj sikt. Witchingar tar här nu spelat fram till hotna spark här ute i högra sjöe. Hennes Jakobsson vill sätta attack efter. Nog folk är färre fram vi. Wow. Så kommer hotna partiet väl för det. Mitt för det. Tar skall man men har Björn nu klira tätt på linjen här. Tight Jason kom ut där med fick inte ordla fatter innan. Farlo där man kom ut där och inte ha helt kontroll då till någon mans för det. Kanske frias att låta varje spelarna ordna hästingen. Men det är så imenskvärt i Malmen Doa och nej, inte Doa. Har tendens till att göra. För vi tog. Men jag står målet till Witching som kommer i Kjellsson att hoppa gärna och rända tröst då. Där har vi inte mer stabilisera spel nu. Pinkel, Hengslia pressar sig upp att få bollen fram till Trump Jensen. För från vi Gunnar Vattnamar. Hur folk vill se Stanko utanför för igen nu. För helt målvägen nu att till Stanko. Stanko kvar han vänster och andra förnar ut till Arman Jonsson. Hur Pinkel vill se innanför det. Och Luka Karriat och alla uppe i fält och Chahape. Arne och sända Erastenne till mål kommer Erastenne. Kvart har smäckan för det. Frå Benjamin för han ut i fältet någon. Parta vart de hötten någon inför det. Men så för han ut av fältet till Matpark. Och så har du Luka kvart hänt Erastenne görs väl. Så har du för ett. Vi 6-3 vi har lagt 28. Rovaldur vi en gång frisparke. Och hela hoppet som sätter fyra efter Adrian Stinsen bringar fram till så den bringar de stank om. Där kommer Midland. Så på 6-3 vi är 8-1-0 och NSO gör 8-2-0 motor Soringon. 6-4 alltså motor UIF och NSO motor Soringon. Och Skala och Nordsjö Väster en 0-0. Och Uppsala McCoy en 0-0 och här är alltså 1-1. Hoppas renna går åter. Jag går råd av sen flatt till Adrian Stinsen och så fattar vi det så går den att pressa till han skjuter och en Wojchenko ut av vetlen till Hotnarspark. Nej, Malspark det kommer att Stanko. Malspark.
Elias Rasmussen. Ja. Elias, han smekkar en målspark framåt. Kvar första här från Benjamin löper upp. Samma Jürgen Trostavsen. Det har varit Sättne som vinner bollen vid honom. Men han träffar sig en hopp här utav att något inkast till Wutchink. Och Hennes Jakobsen bläggar sig gärna framåt. Jakob Rowe. Så där, i vill front som gippar han på loft. Att han fram till oss. Men han är för långt till han. Elias Rasmussen kommer ut ur målen. Fram till Erling. Erling Alanka boll framåt. Atlant Laval. Han tråster Hexter. Så där som Hans Paule. Samuelsen. Oj. Sånt Jensen är Lucknar Elring Atretter. Kippar han Atretter och i vänstra bår. Och kan röna sätta pressa här och få vunnit inkast. Laval är till Froa som tvåtishnier Mitram Adrian Stinsen för HP i stadion. Sätter förra Froa rönner kommer på plats efter för Adrian spelar nu är bort och Stanko och Geran för mål backlinje. Driver ut från Atretter. Rönn så flatten för till Össur Dalbo vi hela natten Stanko men här kommer HP vad kan för det. Angel fram till Laval, Ventura, för en kottel och frispark till Wutchink. Där sätter förra och en god station att spela på till Össur Dalbo och där rycker öliga gott samspel vi han. För spelet han förnuft och fraser atleterna. Och nu är åter en mål kommer RSN gör så väl. Nu har Norska Väster lagt 28 och han ska alla. Och nu är det bara Epistremer och K i distron vi markar som är målläser. Laval över till Angel över till Gunnar sett förra i bakvisen fält någon. Fyra här högre kan göra så lägger han långa boll högt inför det. För här hoppar vi hade någon återfältet Daniel Johansson ut till Adrian Stinsen och så fort för in mina Adrian för och mina nu. Läcker den mina till Daniel Johansson. Adrian för kort Daniel Carl vi är i mitt för det. Prickar ut som Charles checka till men flatt och vi så innan det och en god chans att hoppa sätta en god ett gott mål mot alla på gång. Vi kan sätta igång till 30. Sölve. Lite fram till Atlant Laval. Vart har varit med i hull nu. Vi ska power Laval i botten med väldigt kort för. Ja tack. Det var Laval som monte ett nästa skompa Bartal ordliga utav vattnet och få fäder bollen men först över en kottel och fick akkurat fäder någon åter. Annars en go runt från HP och på motalopp. Och kan de få det och smäcka en färre och det enda är att han får näga långt och ur hinborn och vet Adrian Stinsen som beina vägen sätter förra från HP brosta i marschen och kom nog mina prickarna bollen in till Daniel Johansson som träckte motor brosta i marschen till Wutchink och en fin finta George Tunnel vid en Wutchink-läggare och smäckade till men träff inte ordla bollen och han blev inte mer en halvfarligare tar han så äntligen får till han om någon och men en öliga går runt till HP att svära shot efter affär mot all upp fanga Wutchingarna helt fram i vattnet där är det inte så öliga feature att renna efter tar alla farna fram så det är absolut något som HP kan straffa Wutching vi Trond Jensen om bollen ut till Armar Jonsson. Så har han Stanko in i mine. Han är tröstra från Benjamin, har han en prickar ut till Pinka lilla värd Armar Jonsson. Firma backlinjen smäcker flatten för det. Och här är Atle Gregersen. Så Nagel fram till från Benjamin. 29 sparkar nog fram. Barstar vart om förnuftigt. Tar han hängsliga nio rinken spelar han ut till Jakob Roa.
ut till Johan Trost. Vi till Bertal Vardom. Armo Jonsson till Tront. Vänstra. Här Gunnar mot sig. Vänstra atträtter. Så blir han trustra center. Vill så gärna köra bollen helt över till Tide Jesson. Här är Johan Trost. Daniel över till Tront. Tront är en preaching fram till Jakob Roa. En soker go bolter. Jakob Roa sätter färra. För in banan för förbi tvärman så här spelar åter till Tront. Tront sätter färra och så rönns vi en skott men tar blockera kvar bollen här och tar för att Tront vi har någon till Stanko. Stanko prigar han så igen över till Tront åter. Nu för att mot Mine. Få Ashila åter och så kommer nästa Alof Bilja. Jakob Roa. Han och Daniel Johansen vi ser men väl kan åter till Johan Trost, Barstal, fram till Tront. En god långa bollar. Han och Jakobsen kommer mittlån för Wutchink. Stanko vinner så en bollen från Benjamin. Hela bollen helt ute i högra borre. Åter till Daniel Johansen. Rönner lätt han för det, men här är Erling Jakobsen i hötten upp mot Amine, det är Johan Trost vinner hötten så där Ankel som sitter row attention efter för lagt ut i högra bord till George springer fram till Laval som är offside. Han var näka innan här. Offside och nog förades någon så ska det vara full spela kassan efter och fram. Herlott. 45 minuter i farnen nu. Och kanske så tycker fjärde domaren visa att Anker Tøyver lagt att rätt där rockar nästan vi. Har vi inte sett han än eller Rasmussen. Tror jag att okej ju en stäck skiastek vi Roche av flöt Jespersen han får ut att han bara en touch minuter. Och det Charlotte. För han och fru Hoppe. Och Elna Rugger och kreativa spelare. En stor pastor är alla spelen och faktiskt tja Hoppe men det ser och inte för andra tar så inte utlevera storvis nervar att du tar vi förfärligare för att ta det affärer framåt. Och tar är inte helt tycker vi det är vilken andra. Han går bollen till Stanko här ute på någon som kan gå till här blir för sin tackling. Där må vara frispark. Nej, det blir det inte. Halte att Stanko 80 av få frispark här. Jag halte av Erling Jakobsen som tvättar sig ner röna tacklan. Han lät akkurat som bollen färra fram vi ser och så är han släppa till inlägg. Ett lag han ska dribbla sig på i Erling. Och tacklingen som kom. Vi halte att han skulle haft ett frispark här. Bara inte att ta för brottsam match. Men så var det inte. Malspark är framöver. Till lättare mer sitter här inte och långt väck fram men de har varit tätt vi här och linjen var en tätt här så tar han nog check på det. Gunnar vattnar mer ut i högerbordet. Prickar ut till Angel. Angel för Susan framöver. Pinkar nummer 8 någon och frispark. Här är det frispark till Veron frispark. Dömer Lars Eisne till Wutchink ut i högra bordet. Mittlon brottstar linjerna och så i linjerna. Här med Jakobsen ska ända för täcka det på stå för Wutchink. Och därför jag kommer in för det nu. Det var sluta! Pura friar med dem. Oj. Världen har sånt läcker i här så sätter han. Sornagel vi hade någon hängnesliga fick han vänt bollen någon inlägg någon motorhandlare har haft men han får en näka hövor. Så tycker att fjärdomaren visar kvart hur ska läggas att rätt till 2 minuter så ska läggas att rätt. Och Larsson säger vi Tide Jesson att önskar vi att dra alla in här. Pekar ett klockne och så ska han göra shot ja. 2 minuter har vi rätt att spela. Och här i 4 halvlek. Ändå så stod han 1-1. Det är Froe Benjamin som skorar för Wutchink och Österdalbo för HP.
Trontor, över till Barstal, Armor Jonsson, ut i vänstra båret. Flytta bollen shot från så till så är inne banan över till Daniel. Daniel går ut bort till Pinkel ut vänster. Pinkel är lagt inlägg högt och han släpper affärast ut av till något till målspark till Wutchink. Och ja, här är det är inte till att säga kvar vi kan färra rennande stäv vid sökna om det är till det här i det. Det är Bailey så ut till att kunna göra kvar när de stora truppläggar tar det färra vi fotlar för framåt. Så upplever 3-0 till NSOI mot Witching. Nej, mot Suralin. Ja. Ja, Lars som hickar ett klockan nu. Det är kvar jag löt i han för att flytta för hållläge här i Sarpsborg. Pinkel vi hött någon framåt. Gunnar Vattnamar. Kärmran så snackar inte för fätterna ut till inkast. Och så bruksleie Lars för hållläge. Stoan är 1-1 att natta första 45 och åker på vi spänning efter kväll för att hämta i öron hållläge. Annars ja, stonar till Tavertriv i hållläge så ta kan gå bara låta det göra och gå färre att stäcka för fest och säga tack för ögon. Höras att man lite vet. Så snett då. Ha?
Nu får jag komma av Vettlån, så ger vi att vara klara. Där vi att komma av Vettlån nu. Om en minut till så är det klart. Rock me my ass, ja. No. Ja, nu där blir jag. Jo, tack. Du, ja, här har spelat i en minut, 2 minuter kanske, och Örnhållage, inte målet kom i en i Hessenhållage någon, där kommer 2 Arnhållage, 1-1 är stuan. Det första skorar i Wutchingur, från Benjaminsen skorar i det målet, och det sättna skorar i Össur Dalpo för HP. Annars kunde vi nämna i Danmark lukar för att få det avgrejt, det här är 2 dyster. Här som 2 föringali om man kan kalla det här. 2 första likar är omböjer. Fremad Amager tappade hemma 1-2 mot HPK. Och Weile vann hemmabana 4-1 mot Nyköping FC. Och i England här är Charity Shield av skronne tar skott av straff för löten i Arsenal och Chelsea. Att han halvfem minuter eller 55 minuter, 5 minuter jag kan ta ut en Chelsea-lägare för rekord, ända är det 1-1. Och så skulle jag straffa skjutast och fick få höra sättning om för släpper att löpa stäv vid det första stepen om i England i år. Här i Göte, här är det inte några step på spel, inte än i ödelförhånd. Men det kan häva avvarskan för vi för jag stannar vid stepen och kanske hvis jag heter slut i helterser och K i annars grejer så insättning vi markar så är öliga spännande attor. Wutchingur leipa sen rundan ta i K inte kom till få fullt i havnene av Olasike. Wutchingur samstundes vann här Sore att förare mot Sorenkom så låg på tärra sen rundan annars är Aline värre inte till att skilja nu och i någon för här är det så Wutchingar som vinner sig ett hotnaspark ute i vinstersuje för flytta nästan allt folk fram
Atlar höje färra till Bäre Hennes Jakobsen som backar Alexander efter mot mikringen nu. Resten är inne i fälten. Så för Hotnarsparket är vi har skott in för det. Tar lite långt in för det för Hexter här. Där får nästan ja, allt Atle Gregersen runt ja. Hela normalt någon la sånt skaft för igen. Stack och piver någon och så var det att göra att det var antal saxa till hela och han valde hela och han får bom mot Malspark. Runnas bäst vi en kvart 6 minuter här alla. Så ett av vilka Messan. Sorry till Justin till vad heter han? Adrian för lagt in och stankar vi är ut på här men här kommer vi kan för Georgievich kommer långt att välja. Han vill trusta Armor Jonsson för tog lagt han fram efter. Här Tront Jensen för HP. För helt ut på bordet. Så han trustar att vem man när Georgievich att här i uppor till Atle långt fram till Laval. Hur Själva vi ser helt ut på någon prickar han i ett Laval att så folk vi här helt ut på någon han spelar samman som ett för prickar nu till så han till Hennes Jakobsen Hennes Sundros Sportskott Magadel man närmast att nej men tajtar det där och loftar bollen ett loftar han mer för lockva någon och ut av ett till Hotnarspark. Öjlig för här så omsättningen så Witchinge han spelar fan Hennes vi en här goar and think hon kunde kanske komma långt här över från Laval utan att få mittenstationen han spelar här. Så kanske han och säger finns inte blir inte friare men ja han lägger mycket Hotnarspark vi lagt den för nu högt för det tight ut i boxar ut till Daniel Johansen flatt framåt till Stanko han ensam att här millinjen för den framåt prickar han fram vi Hennes Jakobsen men så Erling kommer hon till hjälp bara lägger att Elias littran lagt fram ett Barstad i hötten och så HP. Så det Hennes ut hemmerna vid knän fram till Georgievich. Men Armor Jonsson är här och han vill trustor. Han får ju lagt han till Malvern och han missar han. Ja, han missade han annars ut av ett shoulder men vann inkast i shoulder. Daniel fram till Stanko ut på till Pinkel. Pinkel rönar släppa inom Angel, det gör han inte. Erling jobbar någon. Nej, hade inte Erling hade Gunnar Vattnammer, långa bolt framåt. Det här är bara hoppgärder. Jan Trost ut till Jakob Roa. Så sätter Jan Trost fyra. Stank upp görs fram, men han vill ha en ny till Barstall i stadion. Tajter ska det röra bort nice. Go Bjarking från någon Janne. Men nu ja. Här står ju väl på i far. Kastnagar. Go Bjarkingar. Sälja han från Elias och Rasmussen. Halt tulje dessutom ta i. Alltså att Alpo fick sin första mållägga. Fantombjarking ut i hjörnan. Öjlig go reaktionsbjarking. Ta ett näst inte ta men han låter sätta ta vara en prusjuven ta i. Alltså fick allt under Martoi. Och så en goal runt från Daniel Johansen och lägger han fram till Österdalbo som lag klar att han för Atle här med Atle fick Bein Johan kort han ut av vattnet till Hotnarspark till HP ut i vänster så ge. Och det är Adrian Stinsen som ska täcka Hotnarspark. Jag halter det han. Det är han lyfter han väl för det och så är det mål! Det är Johan Trost Davidsen som skorar för HP. Han slapp en av fjärde mittlån, jag vet inte så något vägläggare här och Onchon sparkar han väck. Och så var det tvärman som var tvärhoppjäror som stod vid handarstånk. Och kunde faktiskt pricka på ett vart ända så vi att Johan Trost var med honom som åt det sista bein ja och lägger HP 8-2-1. Och det kan inte
Det kan inte sägas att det är så ölla någon motor likångt. Nu tar jag över ölla farligt att ta fram framåt. Det är ganska watchingar som har haft han center flyer all upp men Hobbjarner har absolut eisne varit farligare och nu är det alltså 8 här i Göte och tar vunnit av KI och Ola Söke så detta är våre som är kickstarter som där finns ju backupen garage som annars inte över etnast så är det väl för jag säger det otroligt milt. Att lägger sig fram till och Fro Benhamsen en fejlaring har Björn sätter fast fram till Stanko sätter vela för på Atla och folk lämnar vidare att jag syns att Atla mittelfarman så är men han släpper inte Atla kommer på rätt så där och för sig en hela natt till Hans Paula så sätter watching för hem och Jakobsen långa boll framåt men Barstal var de för vi hött någon läser fram till Stanko snittar vi är Atla till Adrian Erlinger på plats framåt här så jag kommer ro kommer mittel men för sig Tamara och ut av att till inkast watching Hans Paulus Samuelsen, Ivet till Froa Benjaminsen. Och till Hans Paul Atter som hängtliga ferier Gertnell här. Ferien bollen Ivet till Froa Benjaminsen. Vi är själv stäckavor och vill ha frispark men spelar kvar vidare. Georgievich, Ivet till Gunnar Vattnamar. Angel är här. Jag spelar någon och lägger den för det. Han trås fram till Stanko. Hoppar den färdig på omställningar nu. Stanko, kadjar han. Släpper körda förbi Atla som fettlar han. Här är frispark med spelar kvar vidare. Nu Drevan spelar i Attor, Lars är här och ber Atla komma till så in. Så istället halt det han gör skorte. Så istället att du gör det här så gör Lars. Atli. Johan Trost, Ive till Barstal, Atter till Trost, Laval lägger Trosta, Ive till Taiti Justin, Trostri här, men fer lagt han framåt. Pinkal hus genom Balton, har Bjarne för vi fer ut i vänster så gäller det att fatta vi till Stanko för han vet vi någon. Tageran. Han beliver en affär som ut mot borgen så han knock folk in i fältet någon, Trontor och så lägger han ut i borg Atter. Här har satt väck gång till här och spännande. Stanko, jag har ju också rent ersättande men går fullföljer alla ber Stanko smackar vi men här är för högt och ut av till någon. Och så sänder till Havnar och höra kvätt det hänt ersättande. Gör så väl. Så har du greppet 6-30 har lagt 8-2-0. Pauli. Vi är ju så långt sen think. George Shelter Louis igen men och inte något så. Så ska skifta ut. Witchinger ska ha Angel ut. Och Hans Jörgen Juros ska in. Nu ska vinna så centra mine åter. Och Malspark är annars till Hoppe, Tait Jesson, långa boll fram till Österdalpo. Priggar ner till Jakob Roa fram till Stanko till Daniel vi är ute på till Pinkel till Stanko är så bara någon. Det minns så Armor Jonsson. Ut till Stanko vänstra och tar vi till Daniel Hansen Spagel. Det är med Nicolas Dalpo. Skålar för Joppe. Skålar men är offside. Oj. Offside är knappt. Det var annars Österdalpo som skårar i par returen. Daniel Hansen knallar till Öster står rättliga långt inne och smäcker i returen ner men det blev dömt offside. Är glad för Hoppe. Atle Gregersen över till Atlanta Paula men Hoppe på mitten. Jag går Roe.
Sitter fyrra, I vil Trontor hever Pinkel utvisser ut I vinstra bordet. Hva gjør Trontor? Han bojar, og så spiller han Pinkel ut til Stanko valgtvisser ut I bordet om eisen I midtfyrre. Vil han atter til Tront, fram til Stanko atter, så sitter han fyrra. Spiller ett vei Øsser drever fra dem, Arna Bø taklaver. Ut I bordet til Pinkel, atter til Øsser hva gjør han? Legger han til skott. Fintar svår boi, hva gjør han så? Avbrott her matchen om. Her I fyrna, fintar boi, dreger ikke. Steiner da Hopi, nei, Witchinger fer fram etter. Etnæst ikke. Trontor för Hopi vunnet på snatter. Till Tront, fram till Pinkel. Daniel Johansson smäckar till med hästfördet etnäst inte så väl och lagt utöver till någon. Så är det 3-0 till 36 mot IF. Och här ska ha något mer att spela. Här cirka ja, bant under halv timme efter att spela här. Nu jam minuter I final. Ja, Örn Hollage. Och till en fullständig upp om för att renna stäv I de 3 måsten. Gunnar fram till Georgievich. Till Laval, att till Georgievich. Så renningar framför här. Laval föran. Nu folk vill se ut I borgen vänster till Georgievich satt in till 12 så smäckar till med taklaver. Georgievich vinner åter fram till 12 vänster för pricka ner till Laval skjuter men han blir isen taklaver. Oj här bränner jag på borgen. Janus Jakobsen ska skjuta ett kvarts. Janus lite lagt över det. Hur högt här? Han släpper färas fram vid Ötlund. George kör hinner bollen till mot Bartal Vartom. Bartal foran för legend fisk för när för när kamera och högt över det lite. Så sagt på bollen. Laval! Oj jag drar fram det. Och så det hoppar I mot alla bestägen Stanko prickar Ramadan så det är så talpa för en fest någon nej jag vill tackla var. 120 kilometer att imam att fram. Fantastiskt alltså ja. Georgievich driver förbi för att till Salva mot backlinjen driver ut från attrator Georgievich på evlap. Salvi har han prickar fram till han för han att smäcka lite men han träffar han I shortlot. Onjafera och Taito kan lofta lättliga. Full spela kassan bliva failure kvarn enast och alla på I baumborrum. Så ska det vara. Jon Roy Jakobsen att till Johan Trost som lycka ha något på att säga till såna mi vattlar. Taito Jesson har langa boll fram till Pinkel. Tämmer vi hört någon till Tront. Tront vi hört någon fram till Pinkel. Trontor I till Stanko med fyrre. Jo Adrian Simpson ut I högra borgen driver in I banan och så sänder den till honom I rum etnäs inte lagt från Trontor som han atlägger till. Sten där Hans Jörgen fram till Laval med etnäs inte which hobby han tagit över. Och och Malvera skotten och I havnen här är på 6:30 som Laxi skorar en mål och jag förnar har runt ja så finns ju mycket om nästan så tror jag efter 25 minuter så där Stanko utanför fältet Platten Josinsen ut till Stanko åter vi är ut på höger sida till Jon Roa men jag går Roa manje vi tänker om Metlon Hans Pauli och Froe och Hans Pauli hade var flott hängslen mellan benen och en när för flaktan fram till Henrik Jakobsen men han var så tacklad det här bollen
Hannes Jakobsen går den ikke helt alt rundt til Laval. Jo takk, og til å være knallfallere, Atlant sammen ved en jøgn ned, full speed av kassan fra banen, Leon atter fram, så kjøttet missan i egen brosteg, eller på fetteren egen brosteg, så det full speed av kassan mot Veos, helt fram i hin brostegen, og avslutningar som oftast Luiga vi, og nästan till inte etnast ännu i för att ta några linjerna på mål, men oha som det höra. Till B-linjen som färd ett cykel någon till ötlon för en Angeli som vill misstänkt för inte jag vill vinna den kampen. Nu rönner Witchinger på en infältet. Adrian Sinsen för tacklar sig fram till botten här och tar för fältet. Missar han så igen ett lands Paula. Driver ut mot vänster, flatten för till Sölva. Ut hans Paula åter mot backlinjen. Prigar han så igen aktivt för det, men har Björn Bjerga linjen. Hoha. Så det är Daniel ränner på framåt, men här är han tacklar av Hannes Jakobsen. Här låter så att Bailey är färdig så nog efter cykeln. Det är nästan för skjoltan när man ser så underhållande fotboll. Här Bailey är färdig in vi tog för eja affär efter Ötlund. Kostar väl kostar väl. Det är Bailey som färra fullkomliga fotlare för att det är George springer in ett nästa finna. Själva vattnar man får bank fram igen och till Malspark till HP. Det är Bailey som har varit fram vi till alltså HP som förra men Witchinger och som taggar då. Och tar det så missar den så timon så för hopp jag nu vid full speed av kassan. Så här är fullständiga uppe om hur så här som dessutom för ända. Hannes Jakobsen ut mot Tronter fram till Pinkel. Nok Ferra, öle hög Ferra och så för Pinkel en ordans bagalora här men tömmer två bättre länder han inte har hött någon här men helt av benen för nästan trill runt efter en tackling från Sölva halvtid. Frispark mitt för det. Adrian Stinsen ska ta till frisparket. Daniel Johansen biran om att Littan. Jag tänkte om han vill ha en boll Littan in i fältet. Adrian görs klaran. Han Littan ut mot Pinkel och för långt ut mot Born Pinkel helt och Fettrin och men åter till Armor Jonsson om man missar här. Om man missar här blir pressad över av Djordjevic. Och det är nästan inte så för inkast i här, ja. Går pressad av Djordjevic. Här som hoppar jag nu mot att släppa igång. Stanko. Jag vunnit ball för HP. Vänster mitt för det. Jag får faktiskt ut i borren. Jakob Rowe. Sätter Ferra. Prickar fram till Stanko urspårskåk att jag lägger att fram men här kommer vi ska för det han kör kom touch ner för en kort frispark till Witching Victor tar han ram vi här han kör kom och fick så förra för det vi fick foton från över här så kom bollen på för fötterna och roa och det har varit en maximum 6 meter från mål någon pura mitt för det så stor sannsynlighet för jag hoppas he skorar på här det här vi känner inte Witchinger ikke twatch ner og varde for det. Så da Witchinger nu. Litt annet feltet, kvar fester her, fra mennen som en twatch fram her, og toucher men her er eisene Jakob Rowe som toucher. Og jeg halte eisen tar dømte for frisparket, motor fra Benjamin til HP. Og vi er hekka som drar opp i ritten av Jakob Rowe. Så er det Witchinger som skal skifte ut. Det är Gert Hansen som ska in och han ska in för Filip Djordjevic. Stadväck 2-1 till HP. Össur Dalbo och Johan Trost Davidsen har skorat målen för HP. Össur hej eisne så sätta mål eller bollen mål någon annan för att säga men det blev så dömt och det var eisen pura rätt. För offside. Och det är alltså ett hobby som spelar frukt till. Det är
Vikingarna är inte sälja glädje för att få ett liv som spelar så in your face offensivt. Tar har vi ju roll till att bygga upp på samma sätt. Och ja, då får man så ja. Vad det gör att tar just nästan 20 minuter nervös som man tar i betyna vi för att vi får hämta. Så är 4-1 till 6-3 mot OIF. Frispark är till Wutchink. Och för det här, Hans Paul ska ta till frisparket. Annars så är straffsparkkappen som i Charity Shield i stadion och här var det Arsenal som vann inte mindre än 4-1. Så mästaren för i fjör Chelsea tar munja hem att öva sig på straffspark. Så är bollen är mest upp luften här så lite lättna så sänder det ut till Havn eller norr till Havn åter. Så till Havn åter och här är det också kört väl. Så Malvi Markøyer og K.O. Lakshota. Semir Hatsefulic. Lejan Elfridje og Johan Danielsen av batchen fikk skåra. Og da ikke kan som redan spelar stjärnan av all Perto innanför det. Så ska att skiftas ut. För det till till Simon Samuelsen så ska in och Pinkel, Sebastian Pinkel ska ut. Ett vinnarklocka är akkurat 15 minuter efter att hästen är det nu. Och jag vill hoppa för att det är rätt ända nu. Heter Jesson långa på fram och bort från matchen för Hector här. Atle Gregersen över till Gert Hansen, Gert 34. Stått till Salva. Klaus Jörgen räddrippla för Misran men Gunnar vattnar med upp på nu. Atle Gregersen fram till Gert. Gert fram till Salva. Ja, tack. Här är Tassama Chile till Washington som köra i full spelarkassan och Hoppjärnor tar på ett sån målaga och så för att här vi full spelarkassan till Washington som har lite synte mera av spelen. Ja, en fittan part av spelen och Hoppjärnor är och i bojstöve. Och så är det skottrun från Washington. Tar smacka till och fetter för Laval som helst träffar fram. Spelar kvar vidare. Washington vill ha straff men tar på det inte. Tar på hot någon spark stadion. Lars säger att han träffar alltså inte armen han träffar på inte brinken någon. Tar hamra i till där. I halta där Barstal vart de som offrar och tvättar för det. Det var Hennes Jakobsen som kom hoppande och saxa sparka i bollen. Så fattade han för fötterna av Laval och han träffar han slett inte. Hotna sparkar vi skott för det och för Laval första bollen här var det en box över centra tighter vi vet ju för att de måste så står här nu på andra bollen och så var det åter för det Bartla vart med högt och fram till Stanka och ut till Daniel Johansson Simon Samuelsen kommer evil upp här Susan får bo igen ut i vänstra borre Daniel Hevranen driver mot Bartla ut till Simon i vänstra tre vad gör han första att som Jonas Stegger sen då lite grann så han lagt den i bältet men han är fram vid Adrian i sen och utav att någon ja det händer också att töjna och det är ordentligt gott det är förfärligt jag vet inte till kampar här som nästan inte Malmö lägger men här är det så proffult att man kunde gott vara nog fler mål
Och dejliga fruktlåt alltså ja. Vilken kan nu från Benhamsen inte ordentligt värre vi att han var så fröjer och fick han så mycket montage men vilken kan han han spelade samman sen lite han rörnar det han inne fält här till en ränning från Sölva Vattnamar men och så optimistiskt att han skulle renna handbollen upp i halten nästan han vill det ha alla val vill renna ännu mer. Och så är det också mål kommit. Jag vill höra kvart jag skottet. Så hever K eller så är mål i K i det någon vi markerar mellan Epistrem och K och det är Arnbjørn Hansen gamla målslukron som Atterhus li till och Jauna till 1-1. Och här är Götte, här är det Hoppe som gör så ut för att hit åtali missar kanske. Långt första ja, Adrian Sindre och över fältet smäcker lill han kommer in vilken går ut av vattnet till. Nej, här har brukt Aron. Ta hever han. Jag vet inte vad det var för det. Nu vet jag inte vad det har dömt för men Hoppe smäcker till och tar sig utanför ut till hotna. Malverion Elias Rasmussen tar ett spark från 5-meterlinjen så jag vet inte. Gott. Och jag har sagt det för det. Gerst Hansen. Lite rann för det. Och så där på att vi väljer utom till Sölva. Och så Gunnar Vattnamar eller rann för det. Tronte Jensen smäcker han framåt. Rennar fram till Stanko men här är kvar Erling alltid. Eller är det ganska Hans Jörkom. Han är sätter Amansverja Stanko. Han skallar bollen ut av till inkast. Stanko finns ju och så fria timmar så Sigfrid ju alltid att köra nej orsaka Backe valde att köra Hans Jörgen att ta sig av honom och lucka ner och ta det är etnas rymliga gott. Han har ju varit så äsend som han var. Vi får hålla ju och Aron vi får hålla och gör något. Men ända alltså Hoppe som är framför 2-1. Och vilken kan det skulle till att reagera nu till så nog 2-1. Här är Amina klockan 6:30 om något färnor. Skulle det bli 45 som det vita. Men kanske att det inte börjar akkurat klockan 4. Det kan vara att det var några minuter färnor i och hukte inte akkurat efter då. Men det går läge öll så inte öll tog i värne så vad inte eventes ner. Absolut inte några som la i korten någon. Schalt om repiat. Där spelar sig av i botten här och Chinganor. Hopp gärna här nu vunnit han upp i mine. Prikar fram i bord till Adrian Stinsen. Här är Erling Jakobsen i hölden någon. Vinner botten men kvar blev det till. Det har varit Malsparsk. Elias Rasmussen. Just klaran. Han lytter han upp man mine. Laval extra snittar vi men här är bara hoppgärder. Japan Rowe. Lytter han fram efter höger sida. Atlar mot Stanko. Erling är i hölden och Stanko löper på upp på roppen av honom. Och Erling klickar. Spelar Carver och är och han spelar Carver ut så Erling kan få och kan inte bara se. Fick ett skomp under flappbröstet. Visst det ser att det är albagon han fick. Och
så kan hoppe plaka inkastet, og det skal helst være atter til en vutching. Det er eisne, Adrian plakar han atter til Erling, og så er klart å spille atter etter beste fairplay-reglene. Janus Jakobsen, atter til Erling. Og så er det alltid rom til Atla. Sølvetsjum motor, helt atter til Elias Malno. Shot ut til Erling. Hopper han langt fram i pressa, Stanko. Så er det Adrian. Der spiller en syndamittel her Atria, så er han langt bort fram til Laval. Fra Benjaminsen, atter til Laval som driver ut mot venstre, så driver han inn i banan for Ivlap fra Hemse. Rønner på en midtfyr til hans Paula, men hopper han kommer midtland. Adrian Sinsen kommer vel at vi ut til Jokman Roa, så sitter det flere av til høyre skje. Hans Paula kommer midtland, takler ut av midtland. Inkast er eisne til Witching. Det var Jokman Roa ikke nok til vi, og Blaga shot, og Witching kan nå ta i åttalnår. Hans Paula er sånn til Jøtleføren. Og nu skal en utskift gjøres, det skal hente nå, Hegen Hansen, innenfor fra Benjaminsen. Og så er det Øtleføren med som kan skjøta neka så opprystelig hardt, Hegen Hansen. Så nu får vi se om han kanskje kan vente. Og annars så, ja, nu har vi maler omkring Ersen, det gjør så vel, den går da hver i. Simon Samuelsen til Øssur fram til Stanko. Stanko slipper ikke med til han takler. Men Simon Samuelsen legger i vår, vil med backlinje. Ikke veldig på midtland, og Hatnarsberg til hopp. Så har vi at Ebbe Streimer og Arbjørn Hansen har lagt Ebbe Streimer 8-2-8 mot KOI. Det var som her er hoppet som har Hatnarsberg ut i høyre side. Daniel Johansen skjuter inn fyrre. Tar skotla mot malen. Oi, Elias som ut og renner baksa, treffer han slett ikke, og så Dalbo. Monte finner ikke helt ovant av nakka noen, og Monte skårer. Men han får opp om ivleggere. Hegen. Över till Hans Jörgen. Över till Hegen Atter, så missar han. Hoppjärn, alltså för han folkfest ut i barnbornen. Vad gör han? Driver in i manöver, och så får han kort. Frispark, nej. Det blir inte dömt. Heo bollen in. Så är det. Vutching har sett för Sölve. Och folkfest ut i barnbornen. Ut till Hans Paula. Hans Paula. Rönnar prickar in till Sölve, men hoppjärn på mittland. Så er 4-0 til NSOI mot Sorung. Hans Paul er lager bort inn i feltet. Teit Jesson kommer ut og lofter. Og han setter fyrre beina veien ut til Simon Samuelsen. Og så færre opp igjen fra meter. Vi full speed av kassan. Her er 4 mot 4. Hva gjør det så? Simon 4 mot backlinjen. Frikker han ut til Stanko. Stanko utenfor det. Smekkelig! Løymål! Et underskott fra Stanko! Og han legger hopp i 8-3-1. Fantastiska shotspel och lägger han in till Stanko och han knallar han ut och så in i stången av in till 3-1 till HP. Oj. Simon Samuelsen han fick han gå Elmering från Taitre och för Atlan för fram in till Stanko och så knallar Stanko han i stången av in. Och så är ja, här vet inte om det finns där vi här akkurat blivit 3-1 till HP Stanko vi är någon fram ur langskottet lycka upp i hjørnet eller kanske inte helt ut i hjørnet men it's stångarna och in efter gott uppspel från Simon Samuelsen. Det var tror jag Elringar som var framåt honom och ja faktiskt två Elringar. Det var Tide Jesson lejan för fötterna Simon och han får vi full speed av kassan lycka fram till Brostad match lejan för fötterna Stanko som knallar igen till pura oppressor helt ut i målhåtene. Och så är helt som det tätt på över Aljarder till Ötlefern inte säger några minuter efter att spela. Det ska hända och helt löje om hopp inte vi
en imponerande insats för vunne och motor en av åtta linjer. Och till var som att intervention like that yes när man kan kalla det. Tar ju alla för som hemskifter om till förra år. Stanko en av stora profilen över till ja, han fick inte ordla. Spelte han här en atla här som så där Sölve Vattnar med mittlon. Erling över till Hannos. Det så är Hans Paul hjälper någon. Prickar fram till Laval vi tacklar med här han. Hans Paul till Sölva. Stanko renner pressan först kompanjen men vet inte kan ha han så det är inte ping pong här. Får Charlotte Hammaraldo någon och Bartal Barton från mitten knallar han lagt ut av vattnet. Elias kom ut ur bröstmatchen nu och rönnar hjälpa till. Läkaren för fötterna Atla han lägger boll framåt. Atla till Hejon. Nej, hade Erling som fär fram vi och alla på nu. Johan Trost origin någon och göra frispark till Witchink. Lars vill lucka till oss av igen. Jag har aldrig stappat ut och först men jag vet inte. Lars blir han väck. Jag brukar inte. Frispark till Witchink. Sölve Vattnamar. Han klarar och nästan allt folk så Witchink ger fram. Så kommer inlägget. Och täver stuta. Vi är under fälten här. Ett frispark gör som har tajt det med där ja. Här är det Hegen Hansen alltid eller Erlinger kanske som kommer och tveit sig på kroppen någon. Bant under ivlägaren här. 3-1 till HP. Allt inte något som är tippa på så ordentligt men det var så bara att HP är när tar är alltså inte helt för någonting jag luggar väl. Tar vunnit av HP nej AK i Ola Söge och nu färdar till gott och än mer imponerande sätta Witching på plats. Så som Samuelsen spott i Aron det står några här pratar vi han här uppe i studion eller uppe i boxen här så att lära där affära och löpa på och inte boja till något som helst för alla på Witching han och till akkurat det här just och det passar Witching någon öjligt la där har vi inte tar ro i spelet som man och så och nu lite att bollen inne i fältet har jag nu få skalla väck Armin Jonsson träffar en shortland med fyran ut av fältet någon. Oj så är det Daniel Hansen som nog för ett kort trackar ja han attlar till bollen men träffar Sölva Vattnamar upp efter armen någon. Så ska han lugga göra Daniel goda kortet. Jag tycker att annars har sett helt shot igång men Lars stod långt vid korsen i handen och hej inte något att ge Daniel där så han måste dreja spel i åter. Nu gjorde han tryckt för det skott frispark lyckor kvart mitt i mitten mina och 16 meter runt så Vattnamars vi skulle han muren på inte åt för Rinchon här är prostainen. Ikke mer halloj her, med Erling og Armor Jonsson. Så kommer vi ut parti. Sölve, smäckar till! Och det blir väl skott i ont livet där någon i Title Justin som klarar. Nog så mitt för det är mer ute så inne så halt det ganska inte att Title är nåttan. Öjliga väl skott i och Sölve vattnar mer. Men hotna spark är blivit till Witchink. Där kommer högt en för mot Atlas Donk. Kvart kommer första bollen här. Det var en hopp i Ödlöv så han spelar utanför Brostar Marti och träffar Sletchbolton. Han fluktar till första för utav till någon till malspark till HP. Så på 6:35 skorar till 5-1. Och så UEFA skorar till 5-2. 5-2 till på 6:30.
till vinnarsordan. Det är gott att man blir helt on ajour. Minne gott hur det går så går men lätta färra. Här i Sarpegeri full speed av Ötlonsomlon. Vad kan kolla vi fotlar ver. Oj jössona hon har varit tight Jason helt gör. Stentor vi närmast donk och ska lofta en inlägg från Witchinge, nog så hårt inlägg och missar han upp efter kroppen och upp på ivlagaren och att runt låtna spark. Oha. Så ska Sölve för guldkort här i halt det att han ölla onogde vi akkurst. Så ska det vara utskjutning Stanko, Alexander Stanko ska ut och in skall Levi Hansen. Og tøyen tett på å være ferdig. Jeg har ikke ordentlig Jim fer om hva det lagt at rett. Jeg har aldri ikke noe visst det enn. Og Hotnarspark til Wutchink. Henrik Jakobsen, velen for det. Hopper første bolten her. At Louis Eisner hopper ja. Og tar for feltet da Sølve Vatnamær for Fætrinnemann. Utom Hans Jørgen, littran mot hantar Brostar Marsche, men hoppjärn första här ut av ett vinkast. Hegen Hansen. Läkaren halt att till Malverian som kommer ut av halva Wutching-kalvarna. Elias Rasmussen. Tror inte om något har lagt rätt så att Eiler markerar. Wutching kan en boll och renner att Thomson in i fältet. Armor Jonsson gippar bara långt av Antalai. Och så duell här vi Hans Paula för prickan ut Adrian Stinsett som farmas i reborn. Så i Samuelsen ska han göra nu. Fröjer lägger han ut Levi. Det är kort nästan Assur. Prickan i mitten. Oj. Hopp gärna ta vårt i avslutan där. Så i Samuelsen kvui chase du inte över så fröjer. Han har inte helt att spela i rum. Och så är det stegen hinner men vad kan fram gott. Katamaran. Fett dömer Lars. Hade må vara frispark ett straff i vet inte. Det är spårning om där innan för det. Han dömer kvart dömer han. Straff. Så ut till att vara innan för det men ge till hopplöst som är så att det hänt så kört. Han datt nog så långt där. Men det var öjla tätt på om det var innan för det låta för det. Ödlöverum är ett brott just om mot en Witchinge. Så det är antal frispark eller straffe och show Rossa i matchen ettla och straffbletten. Goalkort GV. Ända är också helt och det är långt gipp fram och så kommer man hött i en Witchinga-lägare och också till fältet inom vid en renduell mellan en hoppjare och en Witching för Witching och det är dömt straffe. Det är Laval som ska täcka. Det är Laval som ska täcka och så får vi kanske en öliga spännande sista minut. Här Sarpegeri till hoppar 8-3-1. Kan Laval minka honom. Han skjuter nu. Och skjuter ståndsla och fel att då är Tighter. Jason vi är från Tom Bjerging och boxar han på mig alltid att hej så blir mål till så heter vi också hit. Sattne en Witching stå och långt inne. Laval knallar en och ståndsla sprack bant ut och fötterna och någon attor och så han har fått det över till den nästa Witching John som står allutsen innanför och tog blita och sagt det är bara hopplöst så om man är innanför med team det som Lars över markera och ta man är helt och går läge alltid. Tojon är nu så nog till ett år. Här brukslar Lars Möller för sista färd här i Sarpegeri ja. Det enda vi att hoppa vann en flottan imponerande arbetsgivare och 3-1 och mot Witchinge och det är inte något som väntar i alltså jag tar urslitet. Var som hoppar nu ha finns en nutjan kickstart på Kappingrari. Det var som det blev spott från Diamond har tro på det och det man sannolikt säga är när lägger ner just. Men ja, vad kan man säga? Tar spelte frukt till och Witching kan vara inte ordentligt klar på att liv för så fräckt
och all upp mot dem och var alltså till vi Orock att tilltyna Kjellskaier slapp inte ordentligt att spela runt som det attla i alla uppspelen och chasser och typ blev det till nog var långa sändningar och kanske inte akkurat det som Laval bäst till han fick där lika öliga gott ta där stadväck var det 8-1-0 fick en öliga gå möjlighet till att öka om honom vi en örsläge uppspel ta vad det hoppar som kommer långt fram för arena att få utgåna mål och Witchingan och kontra men resten av kampen så vet jag alltså hoppar som var öliga matcher och finns så isen urslite annan desnaria vinna mot K i Havn och nu mot Witchinge i Göte. Så spännande så jag kvätt vi tablar ju mer till av hästen här Hobbelin som hemskifte nu och kvätt det händer vi Witchinge som helt gjort jag kan ju var isen ha mista stotchen vi Margair. Här var det Episemer som vann 2-1. Vi har som tacka och eller tacka ge för mig här i Sarpegere. Tack för det och så just att höras nog åter.